Ja, med lite detaljer. Från det tar sig. Det ser bättre ut nu ifall man gör det för. Vill du få ditt ansikte redo och omgjort? Jag vill få mitt ansikte fixat. Jag hoppas att det har gjort det tillräckligt. 67, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64. Ja, yeah, det säger du. Ja. Okej. Let me go kolla mitt sandlag. Ja, vi hänger med. De ska göra TNT och de kör för sand av. Jag går in på. Ja, något är skumt. Ja, det borde inte så gott alltså. Alltså hur ser vår försvarsplan ut om de skulle göra någonting? Jag menar, vi är ju bara invånare så vi kan inte göra så mycket. Men jag tänker liksom, skulle jag börja gå till attack med så, hur går vi? Men vi vet inte ens var de bor någonstans. Nej. Jag har ingen aning. De vill ju bli medborgare, men så fort vi sa att ja, då måste ni betala skatt, då sa de bara, nej, vi är bara besökare. Så de har köpt ett hus, men de är bara här på besök. Okay. Exakt, jag frågar dem så här, bara, det låter jättesketchigt att ni ni bara kommer hit för ingen anledning alls och sen stannar här även fast ert hus faktiskt har blivit sprängt och att ni dör flera gånger och grejer. Vem hade velat stanna här? Då måste det vara värre på deras gamla ställe än vad det är här egentligen. Yeah. Då sa de bara att men vi måste ju sälja all fisk. Vi bara åker till ett ställe och försöker sälja all fisk. Men vadå? Om de kommer hit och hela stället sprängt, då kanske man skulle valt en annan by, jag vet inte. Jag vet inte. De har ju haft en chans att sälja fisk nu och de flesta av oss har ju sagt nej, så jag menar, borde de inte dra iväg till nästa by? Fråga dem. Men de istället köper de ett hus. Exakt. Men är inte medborgare. De bor här fast är inte medborgare. Och nu helt plötsligt ska de ha sand också. Men inte glas utan sand. Exakt. De har köpt del av mitt glaslager faktiskt också. Ja, men de behöver inte syna. Sina pupiller är så små att de inte syns. Fast jag... Kan vi få se? Jag ser ju lite ut. Ja, håller ni på att operera? Knack, knack. Ja, men vi köper knack, det här knack. Va? Ett träd. Förut. Nej, creep. Du, om du bara öppnar dörren och går ut, va, så tar jag och revila mig själv. Okej. Okay. Ah! Så! Nu är han bara... Okej, okay, va? Är ni redo? Ja. Mm. Lovar ni att inte dö av söthet, för det kommer skapa trubbel med lagen för Kia. Okej. Okay. Wow. Yeah. Shit. Fan vad oexalterade alla låter. Ja. Men nu bryr jag mig inte om eran åsikt. Okej. Varför brydde du dig förut? Va? Jag brydde mig inte förut. Jag visste hur det såg ut med en skithögg då, va? Nu ser aset ut alltså. Okej. Det är arg ut också, men det här är fan... Det sa jag förut att du var så... Att du såg arg ut. Va? Alltså ännu argare ut nu. Nej, nu är ju de pixlarna där uppe. Alltså vid öronen. De pixlarna vid öronen är ju svarta just i så här där. Åh! Liksom ögonbrynen. Ja, men det var det ju förut med. Plus att ögonen typ gick snett neråt också. Det här är mycket bättre. Nu ser jag mer mänsklig ut. Tack så mycket, Kia. Uppskattar det. Det där var inte mänsklig. Du är en panda. Jag vill inte se mänsklig. Jag är en panda. Vill du inte vara en panda längre?
Klart jag vill ha en panda fortfarande. Ja, men står du på bordet och viftar rumpa. Varför tog du bort mattan? Jag ber om ursäkt för det, men Emily snodde den så jag kan inte riktigt sätta tillbaka den. Kan någon sätta tillbaka mattan? Ja. Hon simmar. Emily, kan du sätta tillbaka mattan sen går upp till bort? Ja. Snyggt. Shit, vad bra jobbat. Yes, jag är bäst på att sätta tillbaka mattor. Jag skulle inte satsa pengar på det. Här får du en lampa på köpet. Åh, tack. Ja, ser du. Ja, nu ser du. Jag får en på andra sidan också. Ja. Ja, nu jävlar. 200 gånger snea. Har man köpt en salmon här? Nej. Jag försöker. Nej. Oh, vi kommer nog stanna här i stan ett tag. Även fast det är bomber och granat som faller varje dag. Ja. Vi måste ju ta slut på lagret, annars har det inte varit en bra deal att komma hit. Precis. Vi kan inte komma hem till staden och inte stå till att slå slut på allt vi har. Liksom. Vår stad kommer ju skevans över oss. Ja, men vill köpa lite salmon? Puffer eller tropical? Ja, det är bra. Tropical, godaste fisken du någonsin kommer smaka i hela ditt liv. Det kan jag tänka mig, men nej. Ja, en diamant. Det var så. Vill du köpa lapis lazuli? Som är min, men visst. Det är... Vad hände? Jävlar vad de var allergiska mot dig. De bara drog instant. Nu kommer inte att säga hej då eller någonting. Vad fan? Vad trimma busken lite grann. Ja. Det var keep up the good work alltså. Jag har en anledning till det. Kolla, kom hit. Ja, okej. Okay. Står man precis här så kan man kolla ut min dörr där och se exakt den söta kaninen. Det kunde man inte förut när det var... Okay. Ser du den söta kaninen direkt ut i dörren här? Okay, ja, står här. Den är jättesöt. Ja. Typ som den har jätteöppen mun. Ja. Den äter ett bord. Jag tror inte det är jättebra för mig. Nej. Och den har 4 tungor. Mm. Nej, det var sant, men den är ju också 4 kaniner samtidigt. Ja. Så det är som att säga att 4 ninisar har 4 tungor. Liksom. Det är inte så här konstigt. Ja. Hej. Hejdå. Hej. Godå. Nej, kan ni komma hit? Ja. Yeah. Ställ er precis här. Ja. Yeah. Ja, så ställ er där jag står. Inte. Ja. Yeah. Och så kolla nu ut genom dörren. Ser ni en söt kanin? Ja. Ja. Det är en perfekt linje i dörren. Jo. Jag tog att trimma buskan lite grann så att man kunde se den perfekt. Tusen. Men. Marcus Grimskaftan, tycker ni inte det är märkligt att Cantus Brain inte har kommit än för att typ försöka mörda oss igen? Ja, du menar att de skulle göra en till attack? Ja. Alltså jag tänkte att vår, eller... Jag vet inte, vi försökte teleportera tillbaka honom genom hans knapp där borta. Men vi vet liksom inte vad som hände med honom. Vi såg hans namn en liten stund. Och så försvann han igen. Ja, så, men... Jag har ingen aning vad som hände, men... Det var väl liksom... någon som kom hit och var osynlig, eller? Jo, exakt. Han kom hit som osynlig också. Eller vi är ju ganska säkra på att det var dem. Men ja, de har inte varit här på ett tag. Tror ni de har övergett dagen? Kanske. Eller så kanske vi faktiskt... Eller nej, jag tror inte vi gjorde tillräckligt mycket damage på dem. För att jag menar, de dör 3 personer och rånar alla våra pengar. Inte alltid. Mina, jag gömde mina. Nej, de rånade mina pengar, men jag hade pengar på banken. Och jag lyckades inte råna banken. Alltså. Det var faktiskt safe att ha pengarna på banken. Jag säger det alltså. Då vet man det. Men nu har jag dem i ett secret vault. Så de kommer aldrig liksom kunna lista ut var det ligger någonstans.
Ja, jag har tagit mina pengar ur det secret world. Jag har valt det nu. Har du gjort det? Ja, för det var sådana lönepengar. Ja, ah, okej. Okay. Mm. Ja, men det... Vart har ni det då som man kan lägga sina diamanter också? Nej, det är bara mitt och Marcus. Ja, ja, ja. Vi brukar inte ge ut det till. Liksom det får skaffa ett eget val. Tycker du att vi är random? Ni har varit här en dag, köpt ett hus, blivit sprängda, dödat några personer och ja, jag vet inte det. Ja, då passar vi väl bra in. Det är faktiskt en bra poäng. Det är faktiskt väldigt sant. Ja, fast de enda som håller på sig är Lind, Kantus, Brain. Så ja, Lind är den enda här som håller på så. Så ni försöker vara här med Lind. Ja, han försöker ju svänga upp våra hästar och oss. Helt galen. Ja, ni kan ja, jag förstår inte vad han får all TNT ifrån henne. Nej. Va? Nej, det var ingen. Nej. Okej. Okay. Läser du kom på någonting men inte ville säga det. Är det du och Lind som spränger upp våra hus? Nej. Det får inte jag vi se det sen. Närheten. Han vill göra spräng med det och spränga upp våra hus. Kom på dig. Men jag har ju inte... Jag har inte någon sand kvar ens. Jag gjorde konkret av det sista. Eller jag vad du säger? 50 kvar. Hur vet du att du gjorde sprängen sista? Ja, det vet du inte. Jag vet inte hur jag ska bevisa det. Precis. Det är bara Lin som håller på och han är jobbig. Ja. Han har bara ett infinite lager av TNT. Mm. Kanske skicka så polisen rotar i hans hus. Ja, exakt. Det är nog definitivt inte fler än en som bidrar med Nej. TNT till honom. Vart är ens polisen? Jag har inte sett han på ett tag. Polisen så. Jag tror han gick och la sig mitt när mordet skedde. Men polisen tycker inte det är det som mycket det var. Det är inget brott typ. Ja, polisen sa väl efter ert ställe sprängdes att så här, ja men kom till mig ifall det är något viktigt. Inte bara en explosion. Ja. Det måste vara liksom typ en atombombsexplosion någonting för att det ska vara viktigt. Vi har lite slöa lagar här i stan. Vad är det här med alla sketchy butiker? Alltså. Han frågar om jag är medborgare. Ja, du måste betala skatt, du äger hur man nej, jag är ju bara turist här i staden. Nej, fram med pengarna. Nej, jag är turist. Hörru? Jag är turist, du. Nej, nej. När han springer iväg så ligger han i ett block. Ja, vem annars är det som gör det? Väldigt ofta. Nej, kan inte komma på någon. Nej. Jag ser grejen är att de höll på med min lappismaskin också. Det känns också väldigt bekant på något sätt. Varför höll de på med din lappismaskin? De trodde att det var gratis lappis och det var en lappismine och det var oändligt med lappis. Ja, just det. Var det inte några andra... Två stycken personer som höll på med det också. Jag för med det. Va? Minns jag fel? Kan jag bara inte... Kanske bara minns fel. Ja, kanske. Ja. Åh, shit. Den är fan byggd. Broderfing. På nätta hållet. Vad skattesmitan? Jag är inte debatter. Jag är turist. Jag är bara en turist. Ja, men hello. Good day. Glenn, säg inte att du är medborgare. Nej, jag är inte medborgare. Jag är alltså på oss är det fisk. Men vänta, bor inte du i ett hus? Nej, men vi hyr. Jag hyr. Vi är på besök. Jag är säker på att de ska köpa. Greenwolf. Nej, men köpa i en speciell tid. Ja, men vad är det ett liksom. Hus som är medborgare ändå? Nästa uppvaknare. Sommarhus. Mm. Då får de betala. Ja. Vi får väl se, I guess. Vadå? Vadå?
Och vi pratar om hur ni lever. Har ni något problem med hur vi lever? Eller vad är problemet? Fisk. Ni äger ju ett hus. Ja, sommarhus. Det är som att, om man går på resa och bor på hotell. Kan man betala skatt då? Ja. Nej. Huset. Nej. Nej, precis. Det händer ingenting. Okej, behöver du fisk? Varför hör jag typ 1000 skelett under marken? Du har inte köpt en enda fyr då. Nej. Finns det inte. Oh shit. Jag behöver inte riktigt. Fyr. Jag gillar hur Glenn låter. Han låter jätteskönt. Vem gjorde så? Nej, vad fan, håller på med? Yes, det är ju det enda by. Vi har väl en bil på huvudet. Ska jag göra med dig? Hör du? Vem har sagt hallå, det? Hallå. Det är inte bara så ägis vi. Kommer det hända att... Au, mord. Au. Alltså, varför flyttar vi inte stegen efter? Green Wolf. Hjälp! Sluta. Polis! Ja, men jag tror det... Bommästaren fick döda mig. Green Wolf, sluta. Jag kan inte upp! Ska du få din vän att släppa mitt papper? Ja. Han sa att han inte har inte han inte. Han är nära person. Just det, jag har ingen mat. Jag får hämta mat. Yeah. Jag har massor mat. Vart är den andra? Vi köper fisk! Jag såg han ta upp den liksom. Men han sa att han inte kolla dina fickor. Har... Allihopa, töm dem! Jag har ingen. Det är konkret. Jag tänkte svär jag fick den här konkreten på. Både... Dirt, stone, zombie head, arrow, sand, en hjälm, har en potion, pickaxe, yxa, två yxor. Ja, det är typ allt jag har. Jo, du måste nog ta följa med mig. Kom. Längre. Än nu. Ja, för att jag följ tänker mig. Jag är vi matchar med den här vägen. Charges nu. Polisen kör vi. Och vill vi matcha med den här vägen hade vi velat att den typ gick typ här eller någonting. För vi måste ha en liten emellan. Så måste vi gå igenom en decontamination-process. Vad är det för fel på denna staden? Jag fick ju ingenting. Något tillräckligt skumt. Jag måste dra härifrån. Kan inte vara kvar. Det är tillräckligt skumt. Jag känner igen den där skölden. Jag kommer inte ihåg bara var jag sett den någonstans. Okej, är min mat färdig? Jag vet inte, jag kan inte bara lämna nu. Jag måste lämna när det är en säker tid. För att kunna få med mina rävar. Jag tänker inte lämna dem här. Tänk inte lämna jag här. Okej? Okay. Jag kommer för sin härifrån. Jag vill varna staden. Jag är rädd att de kommer inte lyssna. De har ingenting i deras hus. Så jag kan... De har en knapp som förmodligen är en landmina. Vi gör så här. Imorgon sticker vi. Imorgon drar vi härifrån. Bygger vi upp vår gamla by igen. Om ingenting händer så kan vi fortfarande bara komma tillbaka till den här byn. Men vi måste ha något hem ifall. Skulle det bli krig här? Jag är väldigt osäker på att vi kommer kunna vinna det här kriget. Jag tror inte piraterna finns kvar. Men jag är rädd bara vad som kan finnas med om det. Tänk typ en fisk. Fiskarmé typ. Jag skulle vilja egentligen
Jag vet inte. Men imorgon drar vi. Vi drar imorgon.